Att flytta tillsammans med Erik till Stockholm är som att få en del av Norrland med sig. Han står för allt som har med lugn och trygghet att göra. Det underlättar jättemycket att vi är två stycken från Umeå som har flyttat tillsammans. När jag reser så är det den enda gången som jag känner att jag kan slappna av från mitt arbete. Så jag brukar sätta i hörlurarna i öronen och bara ha tid till att tänka. Jag saknar min familj jättemycket. Jag saknar min familj såklart, men jag saknar också lugnet och tryggheten och den friska luften. Man förstår som vad man har där hemma och vad som betyder någonting. Det känns som att jag kommer hem till kärleken från familjen. Jag gillar att resa och besöka nya platser, men jag älskar att komma hem. Det här är Victoria och Erik, och det här är vår resa.